Nu väljer tingsrätten att fria de män som stått åtalade för att ha gruppvåldtagit en kvinna i Fittja förra året. Den här kvinnan uppgav att hon våldtogs analt, vaginalt, oralt av flera män samtidigt som hon blev misshandlad och spottad i munnen av de här männen. Nu väljer tingsrätten att fria dem och sannolikt så kommer de här männen nu begära skadestånd för den tiden som de suttit häktade medan kvinnan inte kommer få någonting. Och det är ett sånt haveri från rättsväsendet det här fallet. Och därför har jag bestämt mig för att försöka ge den här kvinnan åtminstone lite upprättelse. Jag vill starta en insamling för henne så att hon kan få ordning på sitt liv igen. Och det här är inte bara en insamling till henne. Det här är en protest mot hur rättssamhället i Sverige behandlar kvinnor som utsätts för sexualbrott. Hoppas att ni vill hjälpa mig med detta, för när samhället sviker vanligt folk så måste vi andra människor, vi medborgare i det här landet, försöka hjälpas åt och stå upp för de som får råkar ut för sånt här. Läs inlägget, där står hur ni kan gå tillväga, så ska jag se till så att varenda öre går till den här kvinnan så att hon kan få lite upprättelse i alla fall. Tack så mycket.